och välkomna till snövloggen. Vi är just nu ute med Valle och det är full fart i backen. Vi håller på att ladda upp inför Valles vinterveckor som kommer snart. Valle, han har aktiviteter nästan varje dag. Man kan åka skidor med Valle och Valle, han har sina afterski-shower så man kan komma och dansa och sjunga. Reda vad som händer om dagarna kan man gå in i Skistar-appen och bläddra sig in i Valles flik. Och där finns ett helt schema över vad Valle gör hela tiden. I Hemsedal har vi också riktigt fin vinter. Vi har varit där och kollat hur läget är. Vi är i Hemsedal. Ska åka lite skidor idag. Vi ska åka på alla tre topparna här. Och det är fantastiskt solväder så det ska bli riktigt kul. Det är kall och fin snö så det är helt magiskt att få komma upp och ta första turen ner i pisten när backarna är så fina. Ja, men nu står vi här i toppen. Det börjar bli kvällssol, men backen är fortfarande väldigt fin, så det ska bli väldigt kul att åka ner här.